Ja, hejsan mina vänner. Här har vi sheriffen i Angered och så Stefan Pettersson. Så att obligatorisk fråga. Hur många grader är det i Angered? Det är 10. 10 grader. Ja, det är bra. Stefan ska titta efter. Du känner man med en pinger så. Ja. Ja, jag som bor söderut, jag har faktiskt 12,8 grader. Ja. Det är man orkar, eller? Det är ungefär liknande här, 11 grader i Göteborg. Ja. Alltså, så att södra Gullriden alltså, inte norra. Det vet jag inte hur många grader det är där. Ja. Nej, men vi skulle prata om lag och ordning och samhällsfrågor. Det ingår ju där. Det är inbakat där i och för sig. Så att så här. Jag har lovat en grej faktiskt. Och jag skulle göra reklam för Vasa konditori. Man kan gå in där, .se. Och det här Vasa konditori, det ligger i Örebro. Men när ni är där, ni kan gå in och titta på deras hemsida. Det är en väldigt fin hemsida de har. Det är det bästa konditoriet i hela Örebro, får jag lov att säga. Så där beställde jag en tårta till min mor. Det var bara det jag skulle säga. Trevlig personal, allting. Väldigt trevlig personal. Så har ni vägarna förbi, så titta in där på det här Vasa konditori. Och så punkter. Vasa. Vasa konditori. Vad sa jag? Ja, vad sa jag? Jag skulle vara lite vitsig i det, tänkte jag. Jajamän. Vi ska prata lite om lag och ordning, och det är ju samhällsfrågor. Det är ju inbakat där, kan man ju säga, i princip. Så att jag tänkte, ja, vi kan börja med sheriffen. Hur vill han ha det i Sveriges land? Vad vill han ha? Vill han ändra lagarna till hårdare, tuffare, lågare? Eller hur vill han ha det för alla gangsters? Och vad vill han göra åt dem? Tack. Ja, för det första så vill jag ju självklart att det ska ändras alla lagar rätt då, tycker jag. Vi är alldeles för flata hela i landet med svartrabatter, och ungdomar är så unga, de kan inte göra sig. Men de är inte för unga för att skjuta människor, då ska de också in i fängelse. Alltså kort och koncist, det ska vara hårdare straff, inga rabatter, de ska tjäna straffet ut. Det ska inte vara 2/3 och så vidare. Och helst skulle vi hyra fängelseplatser utomlands, tycker jag. För att där är det fängelse. Här är inga fängelse. Det är rena Radisson Hotel här han bor på. Mm. Så att jag ser det som så att vi har alldeles för flata lagar och regering som är helt oduglig, tycker jag. Tack. Ja. Stefan? Jag tror grunden till det här problemet är att vi har tappat det på alla nivåer. I allt från skola till hur barn uppför sig, hur man respekterar äldre. Alltså hela den här, från det man var lite, jag menar. Såg jag någon som var 1 år äldre med, så hade jag respekt för den. Jag var ju livrädd. Gick jag i 3:an och någon gick i 4:an, så gick jag undan. För jag, ja, han var ju han kunde vara kortare än mig, men man hade ändå respekt för äldre hela tiden. Och jag tror det är det egentligen som man behöver gräva i och börja nysta för att ordna lagar på ett sätt. Nu har vi en situation som är ohållbar. Det köper jag. Men vad vi måste börja med är ju egentligen att slå ner hårt på dem, hur barn beter sig då faktiskt. För det, de är ju inte heller. Det är ju det man odlas. Det är det man får med sig, det man får som barn, det får man ju med sig upp i vuxenvärlden. Sen har det alltid funnits barn som spårar ur, som kanske har vissa åkommor, sjukdomar eller liknande, som man kanske är bortom all räddning. Men i det stora hela, jag menar, när jag växte upp, det fanns ingenting att en tjej inte kunde gå ensam eller liknande. Idag är det ju verkligen så. Jag vet ju folk som har döttrar som jobbar
inom krogbranschen på Avenyn, och de får ju liksom åka och sätta sig där utanför krogarna vid 4-5 på morgonen när det stänger för att hämta sina döttrar, för det, de vågar liksom inte låta dem ta sig hem på egen hand. Jag tycker det är rätt sjukt, så det är någonstans måste man börja, men jag håller med Hasse där, vi ska ha det med straffrabatt, det är ju idioter. Jag pratade faktiskt med en polis igår och hon sa det att en förstagångsförbrytare får oftast högre straff än någon som har gjort sitt 17:e straff. Mm. Absolut. Ja. Och det är ju, man tycker ju det, men hallå, är det så det ska vara? Nej, absolut. Nej, men alltså det är ju verkligen straffrabatt. Vad fan är det för något? Jag menar, har du en människa som åker in och ut, in och ut och in och ut. Till slut så, men lås in skiten för all framtid nu då. Det är ingen idé att släppa ut fanskåpet, för han kommer ju, eller han eller hon, kommer ju göra om samma sak igen. Slå ihjäl eller mörda, skjuta. Medan en person som gör sitt första brott kanske ska hamna i speciellt fack, alltså går det att rädda den här människan, då gör vi det. Och funkar inte det, så är det samma sak där. Ja, men då låser vi in fanskåpet på heltid. Ja. Tack. Ja, innan Hasse då så säger jag så här, MR, en trimatto, säger straff ska vara straff och ingen lyxhotell. Jag håller med fullständigt. Ja, ja. Hasse. Nej, jag tänkte det som Stefan sa det. Att har man gjort ett brott, om det är nu inte vi säger mord då, va? Men vi säger att man begått en trafikförseelse eller kört på fyllan eller någonting. Det är ju inte bra, va? Men då ska man få en chans. Ska åkänna sig straff, man ska få ett knack. Men som Stefan sa, om man åker ut och in som en jävla jojo hela tiden, ingenting påverkar den här vederbörande, då finns det bara ett straff, tycker jag. Och det är avrätta skiten, alltså, för då slipper vi försörja människan. För det kostar oss en jävla massa pengar för han, om han ska sitta inburad resten av livet. Vad är det för nytta med det? Det är väl bättre att man avlivar honom och ser problemet löst, tycker jag. Det kanske låter hemskt att jag säger så, men jag ser ingen annan lösning på det. Faktiskt, jag gör inte det. Är du för dödsstraff? Ja, det är jag. Tummarna för det. Det är jag också. Ja, Stefan, vad har han att säga? Nej, jag hade faktiskt intressant. Vi hade ett samtal, jag och Tintin. Han sa det häromdagen. Just det här med dödsstraff. Han hade sett programmet när vi pratade om det. Mm. Och man sa det i USA till exempel. Där är det väldigt många som har suttit och väntat och fått giftinfektion. Ja, blivit avrättade helt enkelt. Och så det visade sig att de var oskyldiga efterhand. Ja, jo. Men jag menar, jag pratar ju inte om, är du inte 100% säker, men det är ju som jag sa, om polisen bryter in i lägenhet i ett jävla liv och de ser en man sitter och hugger en kvinna i bröstet, då är det ju bortom allt liv han som har gjort det, då är det ju bara egentligen, hade jag varit polis så hade jag avfyrat mitt vapen i bakhuvudet på den här personen, för då hade man redan avfärdat det straffet med en gång, för det finns ingen anledning att ha sådana människor kvar. Det gör inte det. Så att i de lägena, jag menar inte på att man ska börja röja i, ja, om det är 5 personer som varit på en fest och det är 2 som har blivit skjutna och de har ett vapen och alla 3 har sina handavtryck på det vapnet, så kan man kanske inte avrätta alla 3. Det är det jag menar. Man måste ju veta, man måste vara 100% säker på att den här personen har gjort brottet. Eller erkänt brottet. Då tycker jag fan med det. Det låter skithemskt, men... Nej, det låter inte alls hemskt. Nej, det gör kanske, men... I djurvärlden då? Om ett djur har något fel, mamma eller en pappa upptäcker att det är något galet med den här, så löser de det själva. Mm. För det är den starkaste som överlever. Du ska inte spara på saker som inte fungerar. Det är hur sant som helst, menar jag. Innan Hasse måste jag säga igen då. Jag såg faktiskt en kort film om djurvärlden. Nej, förlåt mig. Det handlade om från början, begynnelsen när vi kom till som människor.
då var vi ju i princip människor från början. Det var ett jävla intressant program. Och det skulle du föreställa hur de skulle läxa upp där. Det är ju som du säger, Stefan. Är det något djur eller något sånt där, då tar de livet av dem om det är något fel på dem. Tack för det, Hasse. Ja, du pratade om hur vi kom till och hur att vi började som apor. Och det kanske vi gjorde, men de som inte blev människor, de hamnade ju i riksdagen i Stockholm. Så att de fortsätter ju vara apor där. Men ja. Jag ska säga, utan Stefan har ju helt rätt som man säger när det gäller dödsstraff. Det måste ju vara utom all rimlig tvivel. Det har ju faktiskt hänt i Amerika att det har suttit folk i 50 år fängslade och så visar det sig att de är oskyldiga och släpps igen. Alltså det är ju något som man kan ju aldrig betala den människan med pengar. Alltså det går ju inte. Nej. Så att jag håller 100 med Stefan där att det måste vara som att man sitter och hugger någon och ser honom. Ja visst, då har du ju det. Men jag menar, om det var som Stefan att du har 3 stycken och det, alla har DNA på det här vapnet. Och det är klart att man inte kan avrätta alla 3. Ja, det skulle vara så på att kollektiv bestraffning kanske. Man kan se det som Stefan också, att man istället vet man inte vem det är, då tar vi alla 3. Då samma som de som är, alltså inte kanske dödsdömda, men som de skyller på varandra. Ja, då ska de buras in båda 2 tills den ene pratar och talar om att så här var det, jag kan garantera att jag var det här. Men så är det inte i Sverige, vet du. Det är så jävla flata här, så det, ja, de håller på ett flatlus allihopa. Ja, absolut. Nej, alltså, jag säger så, jag har sagt det tidigare också, jag vill ha det som att skicka de här kriminella, gängkriminella till där Black Delfin, det har sagt, i Ryssland. Eller ta vilket jädra land som helst som har bra fängelse, som i Ryssland då till exempel. Det har vi ju pratat om tidigare. Vad heter det där de skickar? Han som åkte fast för knarkinnehav i den här filmen. På riktigt, det händer ju på riktigt. Vad heter det? Minas Express menar du eller? Ja, Minas Express. Tack ska du ha. Nej, förlåt mig. Hedan efter kommer jag säga bara sheriffen. Men det är bättre att sätta dem på en öde ö istället, allihopa. Det ska vara fullt av krokodiler och ormar och jävelskap. Och så får de äta varandra tills den sista är borta. Allihopa tar livet av varandra. Det är nog det bästa, tycker jag. Jo, det låter bra det där. Men nej, men allvarligt talat, det här med heter Turkiet, de, vad jag förstår, det var där han satt, den här mannen då, och det hade hänt på riktigt också, det här att han skulle smugglas knark. Det var ett bra fängelse. Det var ett förgångsfängelse, alltså det här i Sverige har vi dåliga fängelser. Här får de till och med vilken mat de vill ha. Det ska de inte ha. Utan de ska vara glada om de får potatissoppa. Eller någonting sånt där. Och är de mena folk, så ska de ha grisfötter. Ja. Griskött. 7 dagar i veckan. Ja. Och Cadillac ska de inte få åka till fängelset. Det ska vara något jädra... Jag ska åka på en spikmatta. Ja, absolut. Nej, men vi måste ha ordning och reda. Det är det som är... Men det är så här. Jag försökte att tränga mig på här. Mr. Antren 3-mattor. Han sa ju det, Lindomemodigt där. Det var ju samma dag som drog ihjäl en gubbe med en stekpanna eller vad det var, va? Och då blev ju båda frikända. Det är ingen, de kunde inte döma någon. Och det är ju inte klokt i så fall. Nej, men det såg vi ju på en sån sak. Jag kan ju berätta en sann historia helt enkelt. Jag var på en brandstation i Karltorp. Och skulle vara där och hjälpa till och med ett slags renoveringsobjekt kan man säga. Och då var det en god vän till mig som var med där. Och så berättade han så här, och Morgan, vet du om han så pekade försiktigt på den där brandmannen. Han stod ju en bra bit därifrån så han kunde inte se det. Den där brandmannen, han har suttit inne. Alltså, så ja. Och då för? Ja, han slog ihjäl sin hustru med stekpanna. Det var ju på riktigt alltså.
Och, men ändå har han blivit fri. Alltså mord i Sverige, det är ju något... det är ju ingenting. Nej. Ska det vara så? Verkligen inte. Verkligen inte. Nej. Så att nej, vi tar efter USA i stort och mycket om allt möjligt mellan himmel och jord. Men varför kan vi inte ta efter fängelsestraffen som de har där? Eller i Sibirien eller vad du vill. Alltså, det är bra straff. Vi har bara dåliga straff i Sverige. Ja. Varför ska de få lov att äta sig mätta? Aldrig i livet. Jag ska ha bara vatten och bröd, knappt det. Och så ska de jobba så tunga länge som vi slips på dem. Och så ska de sova några timmar och så ska det pågå dygnet runt i alla jävla år. Men sen ska vi ta tillbaka skampålen också, den som de har på... Det var det på friestyrt, kan du skicka dit då? Jo, jag vet det. Skampålen, det tycker jag är bra. Det skulle finnas på riktigt. Ja. Absolut. Ja, ja. Men sen, ja, vi har ju dragit det här nu att vi vill ha ordning och reda och det är ingen som... Det är det som folk vill ha. Det är lag och ordning. Vet ni vad som står högst på listan för politikerna nu? Just nu? Nej, det vet jag inte. Stefan? Nej. Det är faktiskt lag och ordning. Och efter det kommer skola, vård och omsorg. Mm. Ja. Men det är ju faktiskt inte konstigt, för alltså när man vaknar på morgonen, slår på nyheterna klockan 6, precis, jag brukar titta på tv 5 minuter innan jag åker, bara se om det har hänt något med alla krig och skit. Mm. Och det är ju samma varje gång det kommer så här, och idag pratar de inte om det, för det kommer så här rullande ruta under hela tiden. Ja, 2 skjutna i Rissne och port sprängd i Angered. Och man bara, de tar inte ens upp det längre. Det kommer som en rullande grej under. Ja, och så pratar de om helt annan skit som inte har med Sverige att göra. Det kommer före. Ja, Israel, Vata och Libanon. Jag kan skita de länderna. Jag vill hellre att de pratar om det som händer i detta landet. Först och främst. Sen kan de prata om annat skit efteråt. Men det här, den här rullgrejen som kommer, jag retar ihjäl mig på det. Jag retar ihjäl mig på det. Det är ju samma det här när det kommer så här VMA heter det, viktigt meddelande till allmänheten. Då bryter de inte nyheterna för att säga detta högt. För jag menar, det finns ju faktiskt folk där som kanske inte ser eller ser dåligt, som inte kan se den här texten som rullar. Varför bryter de inte och var 50 minuter och säger det att nu är det så att vi har detta och detta och detta händer. Du behöver inte göra hela Sverige, menar jag, utan det räcker ju om du gör det. Händer det i Örebro, så det räcker ju om du går ut med det i Örebro. Ja. Att TV där bryter och går in och gör... Ja, jag tycker det är jättekonstigt. Det systemet är ju upplagt för att... Så jag menar, det ser man hur viktigt det är. Det, när det blir rullande text så är det oviktigt. Men det kan, folk kan ju dö av det liksom. Mm. Och likadant det här med... Alltså det är små notiser i tidningen idag. Ja, det sitter så mycket folk... Jag pratade med den här polisen jag pratade om. Det är faktiskt en hyresgäst som jag visste inte ens att hon var polis. För vi började prata om min dotter igår. Och hon sa det, vi har ungefär 20 bilar i Göteborg som bara åker för upphämtning. Mm, absolut. Jag ska upphämtning bara säga... är när du åker och hämtar folk för förhör. Precis som du gjorde med Moa. 20 bilar och så är det 2-3 personer minst i varje bil. Hur många poliser är bara anställda för att åka hem och hämta folk dygnet runt? Ja, hur mycket kostar det? Ja, det är så äckligt så. Jag ska vilja säga så här, Niklas Lundgren. Vad ska vi göra med 14-åringen som kastade handgranater i Angered igår? Jo, det är så här. Vi får skriva lagar som är hårda och bestämda. Att, som de har i Danmark exempelvis. Den här 14-åringen kan ta med sin familj och åka tillbaka om han är
av utländsk härkomst vill säga. Han ska åka tillbaka till det land han kommer ifrån och familjen ska med. Det är det som ska vara straffet. Men det är ju straff, Morgan. Det säger att han ska ju straffas av vuxen. Är han så pass vuxen och kastar en handgranat, då ska han också ta straffet av vuxen, tycker jag. Jo, men jag är benägen att hålla med om det. Det ska vara som du, om du är 14-15 år i USA så åker du in i fängelse. Han ska straffas, självklart ska han straffas. Men familjen ska med ut också här. Absolut, absolut. Jag håller med dig. Så är det. Mm. Ja, men man sa det med henne, polisen, de har 20-24 bilar som åker och hämtar folk till förhör. Det är ju rena jävla taxiverksamheten, fast de har ingen taxameter i bilen bara. Nej. Ja, nej, men direkt det händer något. De hämtar in 15-20 personer direkt. Det, hon sa det, vi har upphämtningsenhet liksom, i stort sett, som bara jobbar med att åka och hämta folk, gripa folk i lägenheter. Men det var väl bra. Ja, jag vet inte. Men polisen så här egentligen. Om man nu önsketänkande då, och nu är jag ju, det är ju inte första gången det händer något hemskt i världen. Jag tycker det här borde ju rättfärdigas då. Men om du vet, polisen har ju koll, de vet ju exakt vilka som är med i de här gängen och vilka som är ledare och allt, bara att de kan inte bevisa det. Hade det inte varit bra om de gjorde en sån här gryningsräd, vi samlar ihop våra 20 000 poliser, de åker ut med sina tjänstevapen, letar upp personerna hos exakt klockan 12 på nyårsafton, så blåser vi skallen av allihop, så har du inte ett enda brott sen i Sverige. Det finns inte ett gäng kvar någonstans. Ja, nu blir jag blockad på YouTube. Nej, men förstår man rätt. Det känns som det är snart det enda utvägen. För har du en cancer så måste du plocka bort den. Mm. Annars fortsätter den bara växa. I det här fallet så är det liksom... Vi håller ju inte ens på med bedövning, utan det här är ju bara löjligt. Nej, jag förstår undermeningen, att du inte vill skjuta skallen av dem, det förstår jag mycket väl. Men ja. Däremot så måste de ju känna, de måste känna att det här tycker jag var bra. Agneta Nilsson, Christer Ökvist, man får sätta familjen på ett plan till Sibirien. Men först straffarbetet tills skadan är betald. Ja, självklart. Det tycker jag. Jag skriver på det med en gång. Jag har svetsat igen min dörr här på Jörsson är säkert. Men jag har svetsat igen den för att här snutarna skulle komma och försöka bryta sig in. Och så har jag repstep i balkongen. Så jag släpper ner den på den sidan och så klättrar jag ner och sticker. Så det är väl förberett här. Ja. Uppfostringsanstalter, alltså, det finns ju inte längre. Det vet inte folk i allmänhet vad det är för någonting som är skam. Alltså. Det var det dummaste. Ursäkta mig, Christer Ökvist. Men inga uppfostringsanstalter. Det kan de ha i det landet vi skickar dem till. Där får de uppfostringen. Ja. De ska inte vara i Sverige om de har utländsk härkomst. Men... Här flyr vi inte, här flyr ingen sheriff. Han går in med full kraft, automatvapen på i nävarna. Ja. Slangbälla. Ja, precis. Slangbälla med stålkulor. Mm. Nej, men jag tycker vi har tagit det ganska bra det här med hur vi vill ha det framöver i Sveriges land. Sverige måste bli ett bra land igen och leva, ett tryggt land igen att leva i. Nu har de ju pratat så mycket om det här Tidö-gänget som jag kallar dem för. Mm. Och det går så sakta mak. Det behöver inte gå så fort. Eller så sakta, förlåt mig. Jag menar tvärtom. Det ska sätta ner och ha ett möte och skriva. Hur lång tid ska det ta? Skriva om en lag. Men det är ju så, Morgan, det ska ju dras ut på tid. De måste ju ha, så de har hela mandatperioden, så de kan visa vad de har gjort under den tiden. Och jag hörde ju idag på ett här frihetsbygd. De lovade ju det här med bensinpriserna skulle sänkas och så vidare.
Nu har de kommit på 349 stycken av de med i riksdagen. Ingen sa nej till att de ska höja. Så det kommer bli 2-3 kronor, om inte mer, dyrare bensin. Istället för att de har lovat tvärtom Sverigedemokraterna allihopa. Nu går de emot sina egna löften allihopa. Och nu kommer det vara momsen eller någon skatt de skulle lägga på. Nu jag kommer inte ihåg vad den hette. Alltså jag... Det är bara bluff och bara munbäder på dem. Det är ingenting annat, Morgan. Nej, alltså vi passar jävligt bra strax före valet. Och så sen efter valet så blir det ingenting av någonting. För att de är styrda av bilderbärgrupper och allting. Globalister. Ja. Det är ju det handlar om. Så det är bara... Det är bara de skrattar hela vägen till banken när de efter valet åt oss. De tycker vi... Men sen när det varit närmast nästa period 26, då kan du tänka att då ska de lova guld och gröna skogar igen, vet du? Och sen då så är det samma sak igen. Ja, men det är så. Jag har inget förtroende för politiker överhuvudtaget. Det är ett pack i mina ögon. Det är som en cancersvulst som man aldrig blir av med. Men det är så illa. Ja, hur tycker du som är sheriff? Ja. Hur tycker du att på övriga poliskåren ska vara i Sverige? Vad ska de få befogenheter att göra? Jag tycker att de ska ha fulla, få göra precis i princip vad som helst. I den stunden vad situationen kräver, när de min situationen det kräver ett mycket, då ska de få göra precis vad de vill. De ska inte slå igen människan. Nej. De ska få ta i med så mycket av våld som krävs för att stävja en person eller ett gäng. Men då ska det inte finnas några hinder. Så då ska de ha fria händer, tycker jag. Om de är på ett, till exempel det som hände nu i påskupproret. Uppropet, det bråket var och det ena med det andra. Där stod de öga mot polisen och sa fula saker till polisen. Ni vet vad de sa. Och, alltså... Jag tycker det här personligen, det ska polisen få använda sitt, antingen ett spray, ett riktigt kraftigt spray och så häller batong eller vad som helst ner på backen och handklovar. För det kommer jag ihåg, så var det när det var EU-konferens i Göteborg för ett antal år sedan, då låg de dem på backen på en skolgård och så satte de handbojor eller ja. Snören bakom eller handbojor eller vad det nu var för något. Buntband och grejer. Ja, buntband. Ja, så var det. Det är rätt. Och varför skulle de inte kunna göra samma sak här? Där har ju polisen handbojor om det kommer sådana här kriminella gäng. På med handbojorna, in i bilen och så iväg. Och så sen ska de faktiskt inte få vara kvar i Sverige. Nej. För de har förbrukat sin rätt att få vistas i Sverige överhuvudtaget. Och då skicka 200 till de där gängkriminella till de fängelserna som är riktiga fängelser. Tack, Stefan. Vad gör man av alla vänsteraktivister som är med på det då? Vad ska man skicka dem? Och de har eget län? Sibirien, Saltgruvorna. Ja, okej. Okay. Men jag tänkte på din fråga, Morgan. Jag tycker man ska använda batong, pepparspray, elpistoler som de har. Och varför använder vi inte vattenkanoner som de har i andra länder? Lastbilar med stora jävla kraftiga vattenkanoner. Sparka undan benen på dem med strålen. Och så få med och bunta ihop dem hela jävla höger inne med bussar och skicka ut dem till Åland. Eller Landgrätt och två plan och gå iväg med skiten utan att fråga. Först komma till gå, utan det ska bara vara rätt ut bara. Hej då. Jag säger så här, du sa vänsterextremister eller så är det så här, va? AFA. Va? Nej. AFA är en terroristgrupp. De ska klassas som terrorister, ska skrivas in i grundlagen och de som håller på och ställer till det på exempelvis ett torgmöte. Där de gapar och skriker, ni vet vad allt möjligt strunt de skriker det, va? De har ju inget vett. De skulle behöva vara i en kommunistisk diktatur ett tag. Så får de lära sig. Men AFA, de ska låsas in som terrorister de är.
Och där ska de sitta. De ska aldrig någonsin komma ut. För det är terrorister. De terroriserar nationalister och sådana som de inte gillar överhuvudtaget. Sen Expo. Jag vet att det är en tidning. Men den är också extrem. Väldigt extrem. De skriver så mycket hat och hot mot sådana som är nationalister och Sverigevänner. Så Expo, jag tycker det är gott och väl att man kunde låsa in dem med. Mm. Att, alltså en tidning som skriver hat och hot, den ska inte få finnas som tidning, tycker jag. Nej. Ja. En fina hunden här nu. Nej, det är så fin Simba. Varenda gång jag sätter mig så får han ju brålpanik. Han ska ju bara hålla på. Han har en palladspåse i köket som han rev ut. Han är ju så fin, det är klokt alltså. Ja, men han är en handfull, så kan man säga. Ja. Nej, jag får bara gå in där. Vi pratar om det här med påskuppror och hela det här lite. Mm. Det är ju så faktiskt. Jag personligen förstår inte hur att polisen inte drar sitt tjänstevapen. Alltså jag säger inte att de ska bara skjuta folk. Men dra 2-3 skott i backen framför. Då är det inte jävel som går mot dig. För då är man dum i huvudet. För då vet du att då får du en kula i benet. Mm. Och sen i nästa läge fortsätter du då och kastar sten. Ja, då ska du skjutas i bröstet, så är det. Vänta nu igen. Hunden, vänta nu. Eller jag kan ta sheriffen då så länge. Jo, det är som jag är inne på, det som Stefan säger där. Skjuta, varför inte polisen använder sina tjänstevapen? Det är ju bara för det att gör du det och du har, som han sa Stefan här, om du har ett par skott i backen runt omkring fötterna som han gjorde i Vilda Västern då. Mm. Så, och inte skjuta, och även om du skjuter och träffar, så är det så här att då är det en särskild åklagarkammare som ska kolla, gjorde han rätt nu att använda sitt vapen, men gjorde han rätt nu? Det kan ju bli så att han blir straffad, den där polisen, för att han använder sitt vapen enligt den där åklagarmyndigheten och för säker utredning för polisen då. Därför tror jag att det är för att de är väldigt rädda för att använda sitt vapen för att inte de ska bli kanske avskedade eller få en varning eller någonting. Alltså det där risken ligger mycket i att de inte gör det. Jo, men alltså en bedömning görs ju av en polis. Jag menar, hade jag nu i detta fallet, de står och tänder eld i stort sett på bilarna när poliserna sitter. Det är ju mordförsök. Ska inte en polis ha rätt att använda sitt tjänstevapen mot sådana här jävla människor? Självklart. Självklart, ja. Jag som skyddsvakt i det militära. Mm. Det har inte hänt ett skit. Säger jag det, stopp. Stanna, kom inte närmare i skyddsområde. Jag har rätt. Alltså det är ju vår utbildning. Går ju ut på att vi har rätt att använda våra vapen. Mm. Vi ska varna 2 gånger. Vi ska lägga 1 varningsskott. Och fortsätter personen mot mig då. Så är det 1 i benet. Och funkar inte det så... Ja. Alltså innan här så där, Mikael Rosendahl, han har tappat förtroende för polisen. Ja, men det säger jag så här till Mikael Rosendahl. De poliserna som är mesiga, som går ner på knä, och ni vet den här paraden som är så jädra viktig, som är alla möjliga färger på flaggan. De poliserna, de ska inte vara där. Det ska in riktiga poliser. De ska utbildas om på nytt. Det ska vara riktiga poliser i Sverige, ja, som kan sin sak, eller som får lov att använda, som Stefan sen säger, sitt tjänstevapen. Titta nu på demonstrationen som var innan Hasse då, som var nu EU-demonstrationen. Där gjorde polisen en jädra bra sak som sköt i benet på en som tog upp en gassten och kastade mot polisen, va? Kommer du ihåg det? Mm. Jajamän. Ja. Var vi Vasaplatsen? Ja, Vasaplatsen. Mm. Och då tyckte ju folk att det var så hemskt att han blev skjuten i benen. Det var inte alls hemskt. Det var bra gjort. Duktig polis. Riktig polis. Och det ska de få lov att göra. Kastar de gatsten och ställer till emot polisen.
då är det tjänstevapnet som ska dras direkt och så inte skjuta någon så där ihjäl, utan nej. I benet, det passar utmärkt bra, det ska kännas. Och så ner på gatan och så sen ska de in i fängelse och där ska de sitta för gott. Tack, Hasse. Men det är ju inte konstigt att vi har poliser som är helt värdelösa när det sitter skit i ledningen där uppe. Så blir det ju så, va? Och sen då så har de ju då sänkt kraven. De sänker ju kraven på utbildning av poliser bara för att de ska fylla kvoterna. De säger som hon säger, jag skrattar och Lille Lignell där. Man undrar ju hur dessa kvinnliga poliser som är 1,60 med hästsvans håller att sätta emot. Då skriver han heta Lilly, lite kvinnlig list. Ja, vad kan det vara för någonting han inte heter? Men annars menar jag generellt sett de här jävla snuthororna som jag säger som är med sina hästsvansar och smala taniga jävla. Kommer det sånt som Stefan och ska ta honom? Han bevar ju runt med någon som jävla slänggungor ju. Ja, det ska inte vara sådana, för jag har ingenting mot kvinnor, tvärtom, jag älskar kvinnor, men inte i alla lägen, inte som polis i alla fall. Definitivt inte. Ja, på kontoret, du sitter och vänder papper och skriver data och så här, det kan du göra. Tack. Absolut, men så säger jag så här att jag känner en som hade, alltså hans far var väldigt... väldigt stark som i helsike har jag hört berättats. Och polisen hade tagit till ett järn och sådär. Han blev inte sådär att han skulle bråka med någon eller så. Men han kanske bara passade inte. Alltså beteendet som han hade kanske gick och vingla på gatan sådär. Men det fick faktiskt poliserna att göra. För han var så in i helsike stark. Så han bara slängde de där poliserna som vantar. Alltså. Så de, till slut så var de tvungna att ta ännu fler poliser och grejer. Det är klart att... men jag menar han... Det var ju en fylla. Den här mannen hade åtagit sig. Liksom, det var ju självvållat om man säger så. Va? Men alltså det som hände i påsk i den här påsken då va? Där det är ju det jag menar, det är ju de riktiga gangsterna, de riktiga. Det är så jävla lätt för polisen att ge sig på en som går och vinglar på gatan, det går bra va. Nej, det är då är de jättemodiga, men ge sig på de här hemska kriminella, mördare och banditer och knarklangare och allt vad de är, det är Hasse. Men de har ju också polishundar. Men varför har de hundarna? Jo, de har de hundarna med sig med munkorg på. Då gör de ingen nytta. Ta av de där hundkorgen, eller munkorgen. Och så låter de tugga på de här jävla terroristerna så de inte kan gå på benen sen. De ska krypa det ibland. Jag menar, vi har ju möjlighet. Vi har ju som säger vattenkanoner. Jag kan inte förstå varför det ska vara så svårt att införa det. För det är ju ganska effektivt, man ser ju utlandet. Det är ju faktiskt väldigt effektivt och det skadar ju ingen på det sättet heller. Tack. Ja, men Hasse, eller sheriffen, förlåt. Så här är det va? Att det är helt rätt det du säger, att de ska få lov att använda. De har ju fått mandat, de ska ha mandat för att använda sina tjänstevapen och dylikt. Och... en som har betett sig så där fruktansvärt, de ska ju bara låsa sig in för gott. Tack. Men Morgan, får jag bara säga, han justitieministern, vi ska utreda och så säger han, ja, polisen ska få nya verktyg, de ska få nya verktyg. Jag undrar, är det på Bauhaus eller är det Biltema eller vad fan är det han hämtar verktygen? Vad är det för verktyg i stort fall? För det verkar inte göra, det verkar vara dålig kvalitet på dem, för det händer ingenting, det gör ingen nytta. Jag säger så här va, när jag håller med dig. Vi säger så här, det vet du också, chefen Hasse. Så här va, när det har varit ett torgmöte där exempelvis Alternativ för Sverige eller Sverigedemokraterna eller något annat parti som vill ha ordning och reda i Sveriges land.
när de står och gapar allt möjligt skräp mot de som är där ska försöka hålla ett tal och folk är intresserade och vill lyssna. De har rätt att yttra sig. Ja, jamen, det ska de ha rätt att yttra sig. Men går de dit och ska bara skrika många fula ord mot den som talar där och störa ordningen, då ska polisen säga som säger, ni ska inte vara här. Ni har rätt att säga er mening. Men det kan ni göra 1000 meter härifrån. Eller också kan ni, om det gäller Göteborg, då kan de åka över på andra sidan sundet och åka till det här Sveriges Radio TV där. Där kan de stå och skrika hur mycket de hatar de som står där och pratar. Alltså polisen måste ta det. Det finns ju en lag som säger så här att man får inte lov att störa ett politiskt möte. Då ska poliserna använda den lagen då för tusan. Och de poliserna som inte gör det, de ska inte ha någon egen åsikt, utan de ska bara säga, gå härifrån. Det är polisens uppgift att se till så att det blir ordningen följs. Och är det så att inte de följer den här ordningen, då ska då polisen straffas för böter. Det minsta jag kan säga. Utan då ska det vara poliser som inte har någon politisk inriktning. Den polisen, de ska vara där. Och de ska säga från på skarpen att här har ni inte att göra om ni ska skrika och hålla på och störa ett möte. Stefan. Ja, Hasse var för dem här. Det var Hasse, förlåt. Att man får gå upp och skrika inte olagligt med fan. Men det är ju inte frågan om det som Morgan sa ju tydligt alldeles nyhetsverkarna, att man får gapa och skrika, men man ska inte störa ett torgmöte, det är ju lag på det. Och då ska han, som han sa Morgan också, då ska de vara kanske 1000 meter eller plan. Då ska de inte stå där och säga, några som skrev Christer Ökvist, polisen har fått ett nytt verktyg idag, ett fälgkors. Kort i allmän då. Ja. Tack. Nej, men det är sant som du säger, sheriffen, att de ska 1000 meter därifrån, och är det så att de kommer tillbaka igen, då ska de häktas in och så in i finkan med dem, så får de vara där tills den här mötet är över. Tack, Stefan. Ja, men det såg ni ju där under den här pandemin när de slängde in folk med rullatorer och allting i polisbilar och körde dem därifrån, och så släppte de därifrån kanske 3-4 mil och körde dem bara rätt ut på landsbygden, ställde då dem så att de inte skulle hinna komma tillbaks och göra det de skulle göra. Och det är ju samma här, de skulle bara hyra in ett bussföretag. Jag vill att ni har 3 bussar redo, för vi ska ha ett möte. Vi vet att det kommer komma massa motdemonstranter och hit och dit. Och efterhand de här motdemonstranterna kommer, och de kommer och springer med sina jävla megafoner, så skickar in dem i bussen bara. I bussen, och sen när den är följd så kör vi iväg den. Och så kör vi dem till Vänersborg och så sätter vi dem där på busshållplatsen. Så får de ta sig hem bäst fan de vill. Alltså det är ju så man får göra. För då dödar man ju den här delen med att det är ingen idé att åka dit och stå och motdemonstrera, för jag vet ju att jag kommer ju bara hamna någonstans i det jävla avlånga landet. Kör dem utanför stadsgränsen och släpp av dem. Så får de ta sig hem bäst de vill. Absolut. Ja. Det är ju inte olagligt. Det gjorde de ju under pandemin. Jajamän. Precis så. Då åkte de iväg 2 kilometer eller 4-5 och 8 kilometer och så släppte de dem. Och man säger, jag måste fråga Erkan vad han har fått det från, att man får störa ett torgmöte. Jag vet inte, jag kanske är fel ute, men jag tror inte man får göra det. Men det är som Morgan sa tidigare, vi får inte lov att göra det. Och jag vet inte fan vilken lag han stödde sig på att man får störa ett torgmöte. Jag kan svara Erkan där. Jag vet att man får störa ett torgmöte. Men de som stör ett torgmöte, de kan stå 1000 meter därifrån. Där kan de stå och säga precis vad de vill. De har yttrandefriheten till 110%. Det ska de ha. Men de ska inte stå och störa en talare som talar om viktiga saker. För dem är viktiga saker. Om de själva, de här extremisterna,
terroristerna inte acceptera de här, att vi har en så kallad yttrandefrihet i Sverige och ska få nå ut med våra budskap. Då ska de inte vara, då har de rätt att göra det. Men då ska inte de få störa torgmötet. Det var det jag förklarade. Och 1000 meter därifrån. Annars är det som Stefan sa. Kör bort dem i bilar. Och det gjorde de. När var det de gjorde det, Stefan? Ja, det var ju i Stockholm där, på den här jättedemonstrationen. Det var flera tusen människor som gjorde en demonstration mot pandemin och de här lagarna att du inte fick umgås med varandra och du fick inte vara mer än 2 personer och hej och hå. De samlades, det var ju flera tusen som samlades och då tog de ju inte de unga människorna utan de tog de gamla. De som gick med rullatorer och grejer, tryckte in i bilar och så körde de bara ut dem runt om i Stockholm och släppte dem. För att skingra dem då helt enkelt. Ja, men det var ju, det ska de kunna göra nu också mot de här terroristerna givetvis. Mm. Så att nu har sheriffen öppnat ljus ett zoo också. I mina tjänstevapen. Ja, Frida och Freja. Ja, absolut. Nej, men jag tycker att vi jag har gjort klart för saker och ting att Erkan skriver det. Under pandemin var det ett grundlagsändring som möjliggjorde att man inte fick samlas i stora mängder. Men det är bra, det är bara bra, Erkan. Då kan vi bara ändra på lagen så att det, vi möjliggör att vi förföljer den lagen som säger att vi inte ska störa ett torgmöte. Det kan säga så här, om ni stör ett torgmöte så har ni ett, antingen blir ni bussade härifrån, 2, eller också får ni välja och att ni sätts i fängelse en kortare tid. Helst ett par månader fängelse och höga böter. Jag skulle vilja gå ännu längre men jag stoppar det i alla fall. Stefan? Jag är inte arg på dig, Erkan. Det är ingen som är arg på dig. Jag bara olika åsikter vi kan. Man kan prata ändå. Det är bara, och jag ska inte säga att jag har suttit så mycket i sådana här jävla samtal på nätet. Jag har inte alltid rätt heller. Det är bara vad jag tycker många gånger. Jag har för mig eller liknande. Jag har inte någon rättsbok. Jag har absolut ingen aning. Men jag pratar bara om liksom hur det är och hur det borde vara. För jag tycker verkligen inte någon ska råka ut för det. Jag menar, om du söker tillstånd för en demonstration, du lägger ner massa tid och energi på detta och så är det någon annan idiot som söker tillstånd för demonstration 200 meter därifrån och sen står de och skriker och gapar och försöker förstöra för den andra. Jag tycker det är lite konstigt. Det var samma det här med de här koranbränningarna som var. Jag säger inte att man ska få bränna koranen, men däremot tyckte jag polisen ibland var lite korkade, för jag menar, du behöver kanske inte bränna den utanför Turkiets ambassad. Det är lite korkat. Ja, du får bränna hur många böcker du vill. Men 2 kilometer därifrån på den åken där kan du stå och bränna din jävla koran. Då hade det inte varit några problem. Så att... Okay. Jag tycker man behöver inte gå till dumhet. Även om jag inte tycker det är fel så behöver man ändå inte gå till dumhet och göra det. Då är det, tack. Ja, jag kan säga så här till Erkan att jag är inte heller arg på Erkan. Inte på någon här. Alla ska få yttra sig och det ena varandra. Det är det går ut på. Så han ska ha klart för sig det. Jag är inte arg på Erkan och inte på någon. Men det vi tycker bara att det heter ju lag och ordning. Och det är ingen som mår illa på att vi har lag och ordning. Ordentliga lagar, ordentlig ordning och reda. Stefan? Ja, men nu skriver Erkan precis det jag sa. Man får inte skrika och störa en demonstration. Men ibland söker de ju en tillstånd till en ytterligare demonstration bredvid. Och då kan de ju skrika på varandra. Och det är det här jag menar. Det borde ju tillståndspolisen då, tillståndsmyndigheten som godkänner de här demonstrationerna,
De måste väl fatta det själva att du kan inte lägga vägg i vägg med en annan demonstration och så vet man att det är höger och vänster eller det är Palestina eller Israel. Jag menar, fattar de inte att det kommer ju inte gå så jättebra. Jo, då är det så att den som har sökt tillstånd först och så får ju de andra reda på det att ja, nu har de sökt tillstånd där, då söker vi också tillstånd där. Och då säger polisen, nej, ni kan inte söka tillstånd där för där har vi redan en demonstration. Däremot 4 kvarter bort kan ni förstå. Just det, jättebra. Det menar jag, och det är det jag fattar vad Erka menar där, för det är precis så det funkar idag liksom. Det... Ja, du har helt rätt, Stefan, tycker jag. Du har helt rätt och så. Det är så. Det är fel. Det är polisen som gör fel. Och jag vill bara säga till Erkan också. Jag är inte heller arg på det här. Jag kanske lät så, men det är jag inte arg på någon här inne. Oavsett vad ni tycker och tänker och säger. Jag vill inte om det. Jag lyssnar och tittar. Sen kanske jag inte delar den där uppfattningen som är i chatten. Men jag är inte arg på någon. Absolut inte, tvärtom. Jag tycker det är bara trevligt vi kan diskutera. Jag kanske låter brysk, men jag är inte det. Jag är... Nej. Jag vill ordning och reda bara. Men ursäkta att jag glömde bort att fråga förut. Hörs jag på min mikrofon? Ja. Det frågade du efter 53 minuter. Ja, men... Nej, vi har inte hört dig alls, Maga. Nej, det var en bunn. Det går på det bara mina. Ja, du hörs jättebra, Maga. Nej, bara för att det blinkar en lampa där så att jag undrar. Ja, nej, ja, du hörs. Den där blinkar lilla stjärna där. Och jag undrar. Ja, det är smart jul nu. Ja. Det är smart jul nu, vet du. Det börjar blinka då, Morgan, och allting. Ja, det är vardagslamporna som blinkar. Det är Säpo som kommer nu, Morgan. Ja, jajamän. Nej, men det är borta nu. Vilket fan som helst, så vi har ju dratt det här i ordning och reda. Det har ju alla fattat nu på kommentarsfältet att vi vill ha lagordningar. Det är precis det de sa på radion också. Att, det var väl den frågan som var mest på tapeten. Så var det det med lag och ordning nu bland svenska folket, helt enkelt. Och det är det de vill ha efter det som kommer som vanligt skola, vård och omsorg. Och det är ju okej det också. Men så här va, så jag skulle vilja gå in på ett helt annat ämne. Morgan. Okej. Agneta vill gärna här att du drar den här fräckisen. Mikael Rosendahl, den här fräckis blondinen. Om du klickar upp den i fältet så hon får läsa färdigt. Hon hann inte läsa färdigt än. Det är lite längre upp. Mikael Rosendahl. Mannen från Nynäshamn. Jag kan läsa den här då. Agneta. Okay. Blondinen skulle praktisera 2 veckor på bondgård. Men blev hemskickad efter 3 dagar. Vad var det för låt som blondinen sårat? Nej, jag började i gryning med att rykta korna och mjölka hingsten. Ja, jag såg inte det. Ursäkta. Nej, men det... Så söker ni upp på Google. Håller det därifrån. Mikael Rosendahl. Mikael Rosendahl. Ja. Han är för rolig. Han får du bjuda in honom. Han får sitta med en gång. Han får gärna sitta med. Jag vet inte hur man vill komma med. Det hade varit jättetrevligt, men det är lätt att ta reda på min mailadress så kan han skicka det så kan han få vara med. Och han skickar sin egen mail så får han gärna vara med. Ja. Jag tror han har många vettiga saker att säga också. Ja, han verkar vara väldigt kul kille. För att vara från Stockholm så är det otroligt roligt faktiskt. För han drar ju väldigt mycket skämt och sånt. Ja, det är ju inte Nynäshamn Stockholm, men det är ju en förort. Du är ju kille i Stockholm nästan. Nej, det tror jag inte. Ja, jag vet, jag kan inte det. Det är Stockholm. Det är väl en egen kommun. Men ja. Han kommer från östkusten. Ja, fel. De har ju fel salthalt i vattnet och allting. De är inte kloka där uppe. Jag säger bara till Rosendahl att han ger mig bara
din e-mailadress så ska jag skicka en länk till den nästa gång, så du får gärna vara med. Absolut, det är bara roligt att det kommer för dig. Jag skulle gärna vilja haft med, jag känner ju en polis, men jag vet inte om han skulle nog inte vilja ställa upp. Men det hade varit jättetrevligt om man kunde få tag på någon polis som kunde vara med. Ja, det hade varit jävligt kul faktiskt att få med en sån person. Ja. En polis då, inte Kalle Anka polis. En riktig polis som vet vad skåpet ska stå. No. Ja. Jag har varit ute och fiskat efter olika personer som frågat. Och, ja, de tar sina funderingar och får återkomma och allting som där. Och, så att, jo, vi pratar ju om samhällsfrågor. Mm. Och det är ju ett brett spektrum. Och jag skulle vilja säga så här då. Alltså, det finns ju fruktansvärda krig nu och ute i Europa som de håller på med, och det är hemskt på alla sätt. Och nu har vi gått med i NATO, så det är ännu värre för Sverige tycker jag. Alltså, är det vettigt att skicka miljarder till, alltså exempelvis, ta nu Ukraina där. Han har åkt runt, den där mannen, och tiggt pengar, alltså Zelensky då, i alla möjliga länder. Och jag är så dåligt insatt i det där, men jag följer med någorlunda, och jag vet inte hur många miljarders pengar vi har satsat ifrån svenska folkets pengar. Det kommer från staten, säger de, men vi tillhör ju staten. Tycker ni, nu, jag ser det så här, man har lyssnat på olika kloka människor på svebtv.se där, och så Håkan Bergmark och Öystein Rönne och många, många andra som har sagt att det är helt förkastligt att skänka så många miljarder till Ukraina nu. Det är liksom kört alltihop. Många har tröttnat, Ukraina har tröttnat på det. Jag vet inte, jag får be YouTube om ursäkt om jag säger något fel, men Stefan. Ja, just det här med när du pratar om Zelensky och han åker runt och tigger pengar och vill ha pengar till vapen och det ena och det andra, återuppbyggnader och hit och dit. Mm. Det, jag kan väl köpa att man ska hjälpa folk, men sen vill man ju, jag som person vill ju veta vad, om jag skänker någonting så vill man ju veta vad pengarna går till. Mm. Allra helst som land, när vi pratar miljarder kronor skattepengar, som det är mina och dina och era pengar. Och det är, jag har lite svårt för det, för jag menar, om du går till, säg runt jul där, och går till Svenska kyrkan, och det kan man göra förresten som ett tips till folk, om man har det dåligt med mat och grejer, så kan man gå till diakonan på kyrkan och fråga om man kan få, så kan man få 500 kronor. På en sån där lapp, du vet, du kan åka handla mat för. Mm. Men du får inte 500 kronor i handen. Nej. Det är det som skillnaden är. Du får inte de här pengarna i öronmärkta för någonting. Du kan bara använda dem till att gå till Willys till exempel, då säger vi. Mm. Får du ett Willys-kort laddat med 500 kronor. Och du får inte köpa tobak och du får inte köpa alkohol. För det ingår inte i kortet, det är spärrat för det. Så att då går pengarna bara till mat. Bara det du behöver, det du bad om. Och det är exakt samma här. Jag menar, det är Zelensky, han åker runt och ber om pengar. Det tror fan det är, för han plockar ju åt sig de första miljarderna han fick själv. Han har ju köpt hus i USA, han har köpt stora gårdar över hela världen. Hans fru åker och handlar för tiotals miljoner. Alltså, vad är det rätt sätt att göra på? Det är ju korruption, det är... Nej, fy fan. Nej, men jag håller med dig Stefan att och Hasse också givetvis, att man ska hjälpa. Mm. Alltså, men jag tycker faktiskt att nu är måttet rågat. Nu tycker jag att det har hjälpts alldeles på tok för mycket. Jag menar, till vilken nytta?
För det första så enligt, nu jag säger inte vad jag tycker, jag säger vad andra har sagt. Håkan Bergmark och Östen Rönne och många andra har sagt att även på Sveb TV då. Att det här kriget, alltså Ryssland är redan, de är överlägsna det här. Och de har ju skjutit sönder så många grejer och vapen som de har skickat som är, kostar ju hur mycket som helst. Och då tänker jag som så att jag vet inte om jag har rätt eller fel, men jag tycker att nu räcker det. Det är som Stefan sa, ska en sån människa som Zelensky köpa stora residens i utomlands för de pengarna han har fått och det ena med det andra? Börjar han bli rädd för att han ska få sticka iväg med svansen mellan benen, eller vad är det frågan om? Jag bara undrar. Jag tycker det är fel. Det är bättre att, alltså, som du säger, sheriffen också, att hjälpa, det ska vi göra. Men inte, vi ska inte hjälpa med vapen för att mörda andra människor. Då spär man ju på kriget ännu värre. Här har jag fel. Till och med biskopen har gått ut och sagt att, eller har sagt att vi... Eller påven var det nog. Påven, förlåt mig. Som sa att nu kan vi inte skriva på ett fredsavtal nu då. Och likadant är det ju i Israel och där också, va. Men det vet jag inte. Jag är inte så insatt i det kriget. Men jag tycker att alla krig är förfärliga. Tack för mig. Ja, det är ju, finns väl inga krig som är av godo. Absolut. Det kommer aldrig att bli det. Och det som Stefan sa är att han Zelensky, han roppar åsa miljoner, miljarder. Han har ju köpt, som Stefan sa, han har köpt hus, kärringen köper smycken och grejer för miljontals kronor. Han har köpt en jävla stor jatsch eller vad det var. Min fråga är då egentligen, min undran skulle jag säga, att när folk, länder och regeringar vet om att han har köpt de här grejerna som Stefan räknade på lite till och hans fru då, att inte de här givarna då är i Sverige och andra länder ifrågasätter, vad har du fått pengar från till att köpa det här? Vad har du fått de pengarna från? Redovisa de pengarna, för det är ju stöld. Han är ju själv ju bidrag, om det nu är så, va? Och jag har ingenting emot, som Stefan sa, hjälpa folk i kriget och Ukraina, folket, så jag. Inte med vapen och pengar och skit. Det ska vara humanitär hjälp. Mat, kläder, mediciner, sjukvård och så vidare. Den hjälpen ska man självklart ge. Men ingenting annat. Det är som jag brukar ha sagt flera gånger. Bara chattar här live. Fan, min bil där brinner där nere. Vänta, jag ska bara springa ner och släcka den. Jag tar en dunk bensin och springer ner och ska släcka den. Och det går ju jättebra, eller hur? Ja, innan Stefan så Torsten Mattsson säger så här. Enligt Magdalena Andersson är det viktigare just nu att vapenindustrin går på högvarv. Ja, det är så tusan. De vill tjäna pengar. Det är ju Wallenberg, Morgan. Ja, visst är det det. Och, nej, de ska inte tjäna pengar på krig och mord. De som vill det, de ser jag, de är mördare. De vill att det ska dö en himla massa folk. Och det vill inte jag. Ingen normal vill det. Alltså, ukrainarna, många, de har, vad jag förstått nu, de är så less på det här kriget. Och det är bara en handfull som är med på Zelenskys sida, vad jag har förstått nu vid det här laget. Och likadant i USA, de är också emot alla. De är också, alltså ingen har någonting att sätta emot och mot Ryssland längre, för de har inga pengar själva. Det går så dåligt i USA och många andra länder. De har sagt det själva. Polen vill inte lämna några pengar till Zelensky längre. Och så fler och fler blir det. Alltså jag tycker det bästa är ju så här. Förhandlingsbordet om fred, punkt slut. Stefan. Ja, nej, jag vill in på Hasses linje där med det med korruptionen och Zelensky och varför inte andra länder då, ja, slutar och ifrågasätter vad pengar. Men det är ju i grund och botten så handlar det om att
det är ju medfött i detta systemet att ja, ja, men en viss procent, det vet vi att det kommer gå till korruption, för Sverige är korrumperade, alla länder är korrumperade. De sniker åt sig pengar, och sådana pengar, de är ju inte, som jag säger, man kan ju gå till Sida eller vad som helst, men öronmärkta pengar tycker jag personligen, de ska ju kontrolleras från start till mål. Du ska ha koll på enda krona mellan de två ställena. Mm. Men det är ju inte så det fungerar. De skickar ju in det bara till ett konto. Här har du 50 miljarder. Mm. Och sen vad de gör med de pengarna efter de har hamnat på det kontot, det är ju ingen som har koll på. Mm. Och det är det här som är sjukt. Mm. Då ska man ju i stort sett ihop med det systemet, så ska det ingå att ja, det åker med 7 ekonomer också som kontrollerar vad pengarna går till. Mm. Då hade Zelensky inte velat ha dem. Nej, då kan jag skita. Nej, jag vill inte ha någon som kontrollerar vad jag gör med pengarna. Nej, då kan du behålla dem. Så har det varit. Men de vet ju det. Det är ju samma med Sverige. Alla jävla, titta på alla avdankade jävla äckliga politiker som får toppjobb efter toppjobb efter toppjobb. Mm. De får sparken från sina jobb för de är dåliga och gör dumma grejer, och så får de ännu bättre betalt och en ny tjänst. Jag menar, vad är det i vårat svenska land? Jag menar, alla vet ju detta. Vi sitter ju här allihopa. Men vad är det som gör, varför går inte media in och rapporterar om sånt? Varför går vi inte in och rapporterar om den här korruptionen inom till exempel nu hon Batra, nu sitter hon ju inom Moderater på kansliet och har någon tjänst där för samma pengar som hon hade för att hon skötte sitt jobb så jävla dåligt. Jag förstår det, jag har så svårt att fatta det. De här människorna, de har ju tjänat sina miljoner redan. Men de ska fortsätta att tjäna sina miljoner, miljoner, miljoner. Mm. Och det är, jag vet, alltså hade jag blivit politiker, jag hade nog, för jag har funkat så, jag hade nog fan tagit livet av mig så dåligt jag hade mått. Om jag hade sett hur det fungerar i de här korridorerna. Det är så äckligt, det är så korrupt. Mm. Och jag har klarat av det helt enkelt. Jag ska säga en annan sak. Tack Stefan. Vad jag ska säga. Det gäller samhälls... Vi kan, alltså, Hasse kan säga att han kommer ta på det här. Jag letar efter det här. Ja. Vilket tror jag? Jag hänger inte med, för jag hade telefon. Vad sa du, Margaret? Nej, men säg bara, du är ju duktig på att ta löften ur ett rum. Det är bara att köta på. Prata vad du vill. Så Stefan, jag tror att om man skulle bli politiker i början, så skulle det ju alltid så en ny kvast. Det stoppar man ju jävligt bra. Sen sliter ju den här kvasten och då talar ju sämre. Och det är samma sak med man kommer in i riksdag och regering, man får en position som politiker eller statsråd kanske. Ja, då passar man på att roffa och sen har man glömt man har lovat efter ett tag, inte med en gång. Men som jag sa, kvasten är, den är bra i början, sen så slits den. Och så är du inne i det, Stefan, som du sa själv. Och jag skulle ha väldigt svårt också för att trampa på folk och pissa på folk som regeringen gör. Jag skulle ha väldigt svårt för att göra det. Så jag skulle inte heller klara av att jobba där, som du sa, Stefan. Aldrig. Ja, det var bra. Tack, Hasse. Jag ska nu komma på. Jo, jag ska ställa en fråga till ni i kommentarsfältet. Vi byter ämne helt enkelt. Det här är lite historiegrej. När tror ni att våran svenska post startade, och vem startade posten i vårat fädernesland Sverige? Vilket år ungefär? När startade posten med utdelningar och sånt där? Ja, 1940 kanske. Ja. 1893. Så hoppas att det är någon på i kommentarsfältet som kan svara på frågan helt enkelt.
Men post, alltså, om man tänker så här, jag menar, man har ju haft självklart ryttare som har ridit mellan olika läger för att meddela beslut eller ha med sig ett bit papper. Det kan ju vara, vi pratar kanske 1000 år tillbaks, jag har ingen aning. Jag vet faktiskt inte. Det är, hon skriver avresterat. Avresterat. 1789. Mats säger 1680. Jag kan säga att det börjar på 1600-talet. 1600, alltså det är inte 1680, men 1600-talet börjar det. 1606 eller någonting. Ja, någonting sånt där var det i alla fall. Men det var på... Där. 1636. Jajamän. Jag tror att det var 1636. Och vad heter han som startade hela, om man säger så? Vad heter mannen? Postnordet han. Postnordet han. Nej, det är... Vad jag säga? Det var faktiskt... Postnord är ju en firma, det är ett företag. Ja, ja. Jag förstår. Ja, skämtet. 1636. Jag tror att det var 1636. Jag ska inte säga helt säkert, men någonstans på 1600-talet var det. Och han hette så mycket som Axel Oxenstierna som startade. Och det här var, den här idén kom man på när han bodde faktiskt utomlands först. Och så sen då, det var när han var utomlands, så jag tror att det var i USA. Jag är inte helt säker. Men där kommer ju namnet också. Mm. Ja, tack för det. Jag sa ju det, Axel Oxenstierna var det. Och det är ju också en svensk historia, om man säger så, va? Han kommer ju med många andra kloka saker. Mm. Och det var ju väldigt, de pratade om det i radion. Det finns alltid något litet korn som är hyfsat bra i radion. Och de pratade om det, att det var så få som skrev brev, handskrivna brev nu för tiden. Nu är det så tråkigt, för det är mycket sådana här sms vi skickar. Och ja, vi kan möjligtvis nog sträcka oss att vi ringer på telefon också. Men det där att skriva kort och skriva brev, ärligt talat, jag kan börja med sheriffen då. Hur länge sedan var du skrev ett handskrivet kort eller brev? Ja, det vet jag faktiskt inte. Det är inte ofta jag gör det faktiskt, det är väldigt sällan, va? Men jag vet att jag har suttit här och plitat och skrivit ner julkort som jag har beställt, som jag har på min katt och lite till varje. Och de har suttit här och skrivit på baksidan nu som är färdiga för att skicka en närmare jul. Men det är det närmaste jag har kommit som har det gäller att skicka brev, tror jag. Mm. Och det är ju handskrivet av chefen och givetvis. Ja. Nej, men alltså det är ju så här också att de sa det också i radion att det skickas för mycket... Eller för lite kort och brev nu för tiden. Det var sms, och det är ju tråkigt, tyckte den där kvinnan som var med i det här programmet. Jag tror att hon heter Ebstein. Hon brukar ju ofta vara där i radion. Och det var faktiskt intressant. Så jag tänkte att jag tar upp det nu på som idag då. Men så är det någon som kommer ihåg att de även hade ett horn. Som de blåste i när de var ute. Amen. Ja. Så ibland när postgubben kommer här och så frågar jag han. Vad har du hornet någonstans att blåsa i? Där skrattade han. Han tog ju inte så allvarligt. Mm. Så att, och det är faktiskt en... Det var ju liksom lite postens historia. Mm. Men förut, innan Stefan... Förut hade vi ju den där fina... blågula, knallgula som var svenska flaggans färg, och så var det där blå i mitten då på postlådorna. Nu är det ljusblått, nu är det inte den snygga fina som det var förut. Stefan?
Nej, men jag kommer ju så väl, jag som är lite mer uppvuxen på landet. Det var det ju så förr när posten kom, när folk fick sin pension till exempel. Ja. Liknande, eller man skulle få en utbetalning. Ja, men hur som helst, då kunde gamla människor, kunde man hänga en sån här plastflik på sin brevlåda. Så tuta brevbäraren när han var på plats. Och då kunde vederbörande gå ut, göra en underskrift på sin check till exempel. Och så kunde de få det kontanter direkt av brevbäraren. Ja, just det. Och jag menar, och det här var ju för att på den tiden fanns ju inte bussar på det sättet. Idag är det ju så enkelt. Idag gör du ju allting på nätet och hit och dit. Men du kan tänka, Sicke, alla visste ju vem brevbäraren var. Alla kände ju den här. Det var ju den mest kända personen i hela kommunen. Det var ju brevbäraren i området. Och de hade ju sån service för. Men det skulle inte kunna hända idag. Att en brevbärare har pengar i bilen. Han hade ju blivit rånad 3 gånger om dagen. Det hade ju inte gått. Men det var Nej, lite som det ett går ju slags inte. väder. De hade en väska, men det var väldigt mycket pengar. Alltså. Jag har just själv stått och tittat på när de gör det. Och det Absolut. var ju mycket pengar vi pratade. Det är ju 30-40 000 kronor. Ja, det är klart. Det är inte Och klart. de kunde då dela ut till folk då som ville plocka ut. Och så var det så att när pengarna tog slut så ja, tyvärr, men vi får ta det nästa gång då. Eller liknande var det. Men alltså vilken service det var för. Och de här brevbärarna som var för, de var ju service minded. Och folk visste när de skulle komma, man stod och väntade. Och stod man inte bredvid brevlådan så tutade de 2 gånger och kom man inte ut då på någon minut så körde de iväg och då fick du skylla dig själv. Men alltså hela det här, jag tror många som växer, alltså jag ser mig inte som skitgammal då kan man säga jämfört med er två där uppe. Nej jag skojar. Men jag har ändå vuxit upp med de här telefonkioskerna, de här gamla gröna och 90 000-knappen och Ja, alltså, men det är samma här. ja, och jag menar, men idag, mina barn berättar jag det här för dem, så du vet, de tror man är dum i huvudet. Utvecklingen har ju gått från rätt långsamt så, man säger, vi har ju haft en långsam utveckling och det är väl det. Jag tror det är det jag har spårat ur lite grann, att det, helt plötsligt så går det så fort. Absolut. Här har vill se hjärtat på min kaktus. Här ska jag bara visa. Det Vad fint. växer fint så. Vad fina med hjärtat där. Vad fint. Ja, visst. Det var ju den här jag fick efter min mamma. Oj, jättefint. Och så växer det ut ett hjärta. Ja, Fantastiskt. det är så häftigt, va? Och Ja, sen ser det det ut. får du vara rädd om, Morgan. Eller Stefan? Ja, men jag blev så en dag bara helt plötsligt. Vad är det? Det ser konstigt ut. Den måste vara missbildad. Men Nej, den det här, är ett min budskap mamma älskar den här kaktusen. Men det är ett budskap till dig, Stefan. Ja, men Ja. jag skulle också vilja säga det är ett budskap till dig. Ja, det är det. Absolut. Jag vill bara hänga på det, Stefan. Jag får små skor för att ska ut på breja. Men jag vill bara hänga på det med breven när du sa han kom där med brev och det var pengar och kontanter och alla visste vem det var. Ja, det tror fan, det han kommer med pengar för att betala underhåll till alla unga som man bara pappa till det är byggda, vet du. Det var det handlade om. Absolut. Jag skulle vilja säga så här också till Mikael Rosendahl. Han frågar, kör ni live ikväll, pojkar skriver. Men då kan jag säga, nej det blir ingen live. Men däremot på lördag, förhoppningsvis klockan 18 på lördag. Eller förlåt mig, på söndag. Söndag. Veckorna går fort. Ja, på söndag. Ja, Tintin ska jag ha en live idag, men nu minns jag inte tiden. Vilken tid det var. Nej. Ja, det blir någon live. Någon gång idag. Jag vet inte. 2, Ja. 4, 6, 8, 10. Ja, just det. Ja, men det här med telefon. Jag tror att jag får tacka för mig och Stefan allihopa i chatten. För jag ska gå ut med Breja när hon vill nog ut och kissa, tror jag. Ja,
Så att jag får bygga och tacka för mitt medverkande och att jag önskar alla en trevlig fortsatt helg. Så ja. Absolut. Tack för att du tittade in och så jättebra, chefen. Mm. Hej då, Hasse. Hej då, Europa. Tjingeling. Ja, ja. Nej, men det där med gamla telefoner, jag fick ju... Jag hade ju Kobran, har du hört talas om den här Kobran som vi hade? Jajamän, jajamän. Ja. Den är ju, det är ju en, har du kvar en sån idag? Den är väldigt mycket pengar. Helst den röda. Ja, jag har, och sen har jag den koden. Jag fick ju ärva en sån, eller jag fått en, som jag tiggde till mig. Men det var den där röda telefonsnurran på, vet du? Ja, jajamän. Med alla siffrorna. Ja. Ja. Och den har jag inne i sovrummet faktiskt. Den står där. Bara som en prynad. Mm. Så att, ja. Nej, men vad jag tänkte avrunda med. Det var ju det med. Egentligen innan Hasse faktiskt. Men det blev ju inte så. Sommaren. Alltså vad alla har gjort i sommar. Det kan ni gärna få skriva om. Alltså, jag tycker att det är en helt underbar sommar. Varmt och gott har det varit. Och. Jag måste säga det. Jo, men jag tror nog de flesta hade i alla fall en eller två veckor över semestern som var hyfsad. Det började lite sent i år, tyckte jag. Mm. Sen tog det väl lite fart och vi hade fina veckor, det hade vi, men de har varit, men den bästa sommaren var ju egentligen nu nästan på hösten, tänkte jag sagt. Vi har ju haft en väldigt lång sommar i år om man nu ska slå ut den på ett år. Då har vi haft en väldigt lång, jag menar, det är ju inte många veckor sedan vi hade 29 grader. Det är väl inte mer än 3 veckor sedan, eller 4 eller vad är det? Ja, någonting sånt. Ja, det hade ju... Ja, det var ju så underbart väder, va? Så man, och likadant nu när jag var på militärövning. Vi hade 21, 22, 23 grader på dagarna och det är ju 2 veckor sedan. Ja, det har ju varit. Så att nej, jag ska väl säga att vi ska inte gnälla över denna sommaren. Och den har varit väldigt grön och fin. Och jag är ju fortfarande lite förundrad att det inte är mer gula löv ute. För det börjat skönja lite gula löv i träden, men det är väldigt grönt fortfarande. Mm. Och är ändå inne i oktober. Mm. Absolut. Mm. Ja, det har varit en väldigt fin sommar. Det var jag blev förvånad när man tittar på, jag kallar den för glädjetermometer. Den stod faktiskt på 30 grader ett tag. Ja. Ja. Det har ju varit lite till och från, lite regn också, men det har varit mycket sol. Ja. Nej, så är det. Och det är väl det vi skulle ha haft i Sverige egentligen mer än så där. Man ska ha en jämn temperatur. Jag tror en 25 grader och så 20 på nätterna och 25 på dagarna. Dygnet runt. Då hade livet varit smack. För 30 grader, då blir det... Inte jag personligen har inte ont av det, men jag vet andra människor, äldre människor, många gånger klarar inte av när det blir så varmt. För de kan inte, det är som med barn, de kan inte justera sin kroppstemperatur på samma sätt som en ung människa faktiskt. Det låter hemskt att säga så, men så är det. Så blir det för varmt, det är också en fara. Ja, alltså en del tål ju inte värmen alls, det kan jag säga, som... Ingvar, hon tål inte, men jag, alltså, när vi var i Thailand på Pattaya, när brorsan bodde där, då första veckan, då kände man, så typiska när man skulle gå på planet, så är det den här så kallade väggen, som vi säger, som kommer emot dem med en himla värme. Och första veckan, det var ju också ohärdligt för min del. Men efter en vecka så, när man satt på en terrass där ute, så gick jag fram och tittade på kvällen på termometern. Då hade det varit över 40 grader. Och det var varmt. Då stod den på 33 grader. Och då tyckte man att, åh, vad svalt och skönt.
Så att, jag skulle vilja åka till Italien faktiskt. Jag har aldrig varit i Italien. Spanien har varit i, men inte Italien. Ett ställe som heter San Marino. Har du hört talas om det, Stefan? Mm. Ja. Ja, ja. Mm. Det ska visst vara där väldigt fint och långa sänder och allting sånt där. Ännu. Så att det hade jag verkligen vilja åka till. Men San Marino, inte det sånt där, ursäkta mig nu om jag bara kanske har en fördom, men inte det sånt där rikemansställe där allting är väldigt dyrt. Jag kan ha fel, jag vet inte. Jag vet inte alls, jag måste ju ta reda på för det, då passar ja, inte. Nej, men det är bara något som ploppar upp att det är San Marino och det är väldigt mycket med filmer och det är väldigt mycket kändisar, det är mycket så här, jag vet inte, jag har ingen aning. Det kanske är det. Ja, jag har faktiskt ingen sursning. Men det var bara en sån här lampa som blinkar, vet du. Ja, det är många lampor. Det är att vara sånt. Det är ju som Monaco och de här, ja. Alltså, jag känner inte till San Marino alls. Jag hörde faktiskt att en låt med Lasse Stefans, att de sjöng om San Marino. Om jag inte minns fel. Erkan skriver San Marino har mycket kasino och dyra båtar. Ja, ett eget litet rike. Ja. Nej, då vill jag inte åka dit. Jag vill åka dit. Nej, men jag tänker, ja men du förklart du får åka dit, men jag tror ju att det blir rätt dyrt. Det är nog inte gratis att handla och äta och sånt. För oftast är det ju så, de här öarna eller ställena som är lite där de rika människorna åker, det blir ju lite grann vad ska man säga? Ja, de förstör det för vanligt folk. Men om man säger så här då. Om man ska åka till Italien där det finns lite playa och så där och grejer. Och där det inte är sådana här tillgjorda människor som jag brukar säga. Som går där och som är rika och grejer. Jag vill bara komma på ett ställe där det är någorlunda hyfsat billigt att vara. Alltså, Erkan kanske känner till det där. Ett ställe i Italien som är bra. Där det... Man åkte till Korsika då. Det är ju fint, säger de. De som har varit där. Det är en italiensk ö. Korsika. Det är en italiensk ö. Och det kanske vore något. Mm. Ja. Men hur är det? Jag har inte varit till exempel när det gäller Mallorca. Har du varit där, Stefan? Nej. Det har jag faktiskt inte. Hur är det där då? Om man jämför med Korsika då exempelvis. Min mamma och min pappa och min lillebror åkte till Mallorca när jag var liten. Eller, ja, han var lite, vi fick inte, jag och min storebror fick inte följa med för då blev det för dyrt. Så vi fick stanna hemma med farmor och farfar istället. Men det var ju så det funkar på den tiden. Men där hade det varit, de har mycket såna här... fina grottor, du kan åka in med båtar i grottor, underjordiska grottor med sådana här stalkiter och det finns mycket på Mallorca tror jag som du, om man vill se och uppleva saker så finns det nog väldigt mycket fint på Mallorca, det tror jag. Jag tror att det skulle vara ett bra ställe, då får jag glömma Italien, jag vet inte, ja men du sa ju någon ö där sa du på Italien. Ja, Korsika. Ja, nej, det var bara något som ploppade upp. Sicilien finns också, men då har du att göra med alla maffiagubbar. Det vill jag inte ha med dem att göra. Nej, precis. Ja. Nej, men jag tror, vill man se saker så spelar det ingen roll vilket land du åker till. Det är bara olika dyrt, tror jag. Men jag menar, Mallorca, det är ju ett sånt där... Det är ju också en... väldigt exploaterad ö. Så priserna vet jag inte där. Men det är ju, du kan ju åka till Kanarierna. Du kan åka till vilket land som helst. Det finns massor. Det är bara kostnaden. För hur dyrt det är egentligen. Nej, jag vill inte kosta på mig. Det ska vara så billigt som möjligt. Men inte, det är normalt pris. För det. Ja, ja. Men Mallorca tror jag är, Mallorca är ju... Sen har de en ö till som heter Menorca som ligger utanför Mallorca som är mer, det är lite lugnare ö så det är mer, ja,
för äldre och med föräldrar med småbarn och sånt där. Så att det... Det, har, ja. Det spelar ingen roll om det är småbarn, nej. Det är bara trevligt nej. Att det är lite ja, ibland. Ja. Ja. Nej, men det finns som sagt, det finns väldigt mycket fint på Mallorca, det gör det. Så att det, men det bästa är att gå in och googla på nätet, Morgan. Jag får göra det. Får göra det. Ja, det får du göra. Okej. Okay. Nej. Men okej, okay. Har vi... Ska vi runda av nu och så tänka på hunden också men, lite grann? Ja, tänka på refrängen och sånt också. Så ja, inte absolut. Det. Ja, nej, det får vi göra. Nej, du ska ha tack för det då, Morgan. Och jag tack till alla i panelen som har skrivit. Och det är jättekul. Ja. Ja, det är samma här. Många tummar upp. Snabba på. Jajamän. Och så ta hand om er allihop. Jajamän. Ha en jättebra dag. Ja, det är samma, det är samma. Jag säger tack för allihopa i kommentarsfältet. Och så är Stefan och Hasse och jag önskar er alla en riktigt trevlig helg. Så hörs vi kanske på söndagsöppet klockan 18. Mm. Ja, ja, ta hand om er. Samma. Vi säger hej. Så. Hej då. Hej. Så, ha det så bra mina goda vänner. Så hörs vi på söndag om ni vill det. Hej då. Hej.